Magnetkamera. I en magnetkamera finns det en stor och stark magnet. Därför är det viktigt att man tar av sig alla saker av metall innan man går in i rummet där kameran är. Genom magnetkameran går en tunnel som kallas magnettunnel. När bilderna tas får man ligga på en säng som åker in i tunneln. Där inne finns ett starkt magnetfält. Magnetkameran skickar osynliga radiovågor in i kroppen och kroppen skickar tillbaka radiovågor igen som kameran tar emot. Radiovågorna slås på och av, hela tiden när man blir undersökt. Det slamrar och bankar och låter så högt att man kan behöva hörselskydd på sig. Man kan också lyssna på musik eller en saga i hörlurarna. Magnetkameran är kopplad till en dator som gör hundratals bilder av radiovågorna. Datorn sätter ihop alla bilderna till en svartvit film som visar hur det ser ut inne i kroppen.